Fredrik Persson står här efter att ha vunnit treåringstoppen tillsammans med sin Deborah SH. Grattis! Tack så mycket. Känns bra, va? Mycket, mycket bra. Vilket lopp hon gör. Oh, fantastiskt, och hon kämpar. Och, ja, det var ett tufft lopp idag, så att, men hon stred väldigt bra hela upploppet ner. Hon rinner på en 12-tid. Ja, det är en väldigt bra häst. Hon har ju visat att hon duger mot de bästa redan. Hon var ju femma i Oaks till exempel. Men känns väl ändå som att det här blir jättespännande nu när fyraårssäsongen kommer. Ja, jättespännande. Jag tycker hon har utvecklats för varje start hon har gjort med. Och det var nästan det bästa loppet hon har gjort idag. Så hon avslutar det här året på detta viset. Så, jätteroligt. Han kan ju lugnt säga att du har att jämföra med. Vad säger du om den här hästen? Nej, men jag tycker jag kan jämföra med den i alla fall som Ultra Bright. Och den är rätt så lika. Så att jag hoppas på samma resultat med denna. Har hon tävlat färdigt i år nu eller går hon till mer starter här i höst? Nej, nu är det semester lite stund och sen är det vinterträning. Spännande. Stort grattis! Tack så mycket! Fredrik Persson och Deborah SO vinner treåringstoppen.